Tjena på er och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag står jag här med Kostig Harjo! Hey! Applåder! Nice. Vad händer då? Vad ska vi göra idag? Idag ska vi, tanken är att vi ska gå in i bibliotek då och spela upp riktigt olämpliga, alltså jullåtar, liksom typiska jullåtar fast med, liksom, de är väldigt olämpliga, exakt, väldigt pinsam musik, väldigt högt i bibblan liksom, när folk sitter och pluggar. Och om ni inte vet vem han är så är han en prankster, han har en fet YouTube-kanal med massa så här, alltså, sjuka pranks alltså, riktigt sjuka pranks. Ja, tack. Hur vågar du göra dem egentligen? Hur vågar du? Ja, det är jag är inspirerad av någon betyder det. Det är fel. I've been having a booger in my nose all day, yeah. Yeah, so it's like crazy. No, I'm just kidding. No, relax, I'm kidding, no. Nej, men om ni vill kolla in hans kanal så finns det en länk i beskrivningen. Eller så kommer jag länka den i slutet av videon också. Men är du taggad på den här videon? Jag är fett taggad. Jag också, så nu kör vi! Woo! Just like you should. Hörde ni? Nu är det högt här. Nej, nu. Nu. God jul. My neck, my back, lick my pussy and my crack. Nej. Är det så? Vad tyckte du? First you gotta put your neck into it. Don't stop, just do it, do it. Then you roll your tongue from the crack. I'm a hoe, I'm a hoe. Can't hold it back anymore. I'm a hoe, I'm a hoe. I'm a dirty little whore. What they call it. Oh, hands. Tack. Your sperm never bothered me anyway. It's funny how the distance makes your dick look so small. And the sperm then one shot through me can't get to me at all. It's time to see what I can do. Oh shit. Högt eller? Ja. Oh, jävlar. Ja, det man skulle funka. Liksom. Jesus. Shit, sorry allihopa. God jul nu. Ber om ursäkt. Oh.
dick will get firm. Soon you'll be... Oj. Reach for my, grab for my, pull at my cock. You can do it with ease. Just get on your knees. Start a kick and slam. Hör du alla eller? Nej. It's happened to me. Did you hear all of it? Really? Shit man, I'm so sorry. I'm so, Merry Christmas though. But, I can't be here anymore. Wow. Vi kan inte stå och hålla på och garva där inne. För att här uppe är det tyst område. Vart har vi garvat då? För vi sa ju till dem att vi filmade såklart. De tyckte det var jättekul. Absolut, annars skulle vi såklart ta bort henne. Inte. De garvade också. Vill ni filma i biblioteket i framtiden, kontakta biblioteksledningen så ni får tillstånd. Inga problem. Ja, men tack så mycket. Verkligen. Så där var vi klara med den här videon. Det var sjukt kul att spela in. Alltså, wow, man fick verkligen en så här julkänsla. Men det var awkward samtidigt. Väldigt awkward. Om ni tyckte om videon, tummeten upp den. Och glöm som sagt inte att prenumerera på Kostik Harry. För han har fett sköna pranks på sin kanal. Alltså, wow, ni anar inte. Det finns en länk i beskrivningen. Om ni är nya, glöm inte att prenumerera. God jul på er. Och så hoppas jag att ni som vanligt har en fortsatt trevlig dag. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Bye bye.